hvem har penis? Stopper mig. Knyt. Nul. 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 Men i helvete. Och så ska detta gå. Är vi klar på tio? Ska jag starta på nytt? Nej. Klar. Det var en corona. Ja. Jag gick ju på ändå.
Det her er bare koselig. Gode gamle. Det er som å oppleve barndommen her. Bare med de gamle og bare med skader. Mål 05-25. Ta meg en jobb av dette her, vet du. Det var tidligere med all høytpunktet. Ja. Bare litt i dette. En del. Ja, det begynner å bli nivå for det. Vi har jo til og med fått oss egen par smål. Den er ikke dum. Har du mange da? Cheerleaders? Jeg føler jeg savner en litt sånn frekk kommentator. En sånn der megafonen eller noe. Ja, ja. Jeg skulle komme da. Men det megafonen her? Ja. Hvem den frekkeste jeg har? Den står og sier... Nå gikk oppe den der megafonen her. Nei, altså vi må ha en øl da. Jeg kan le. Jeg tar deg en kald korona hvis du vil. Det er skuddfoten, ikke noe å si på. Det er tredje bommen. Den? 09.40 kan sette, så får han leite litt igjen.
smell av vin. Jag har gått på en smäll. För baby, det är sommar. Min nya värld. Det blir inte så bra. Starta igen så är det halvannat minut. För baby, du är sommar. Min ny kväll. Jag beklagar i tomma dagen. Måste komma mig väck. Det är faktiskt jävligt god för det. Han jobbar med att det blir singel eller gott ut på ett år. Han har ju bara hållit rätt för personen som är jävligt kul. Fader, inte om han hade landat på... Ja, ja. Det är så fett. Är det knäckt det där? Nej! Det har jag gjort och det är inte jag. Det är inte så vondt. Det är nästan smällde. Ja. Han trodde han blev sportkram när han stod alene. Ja. Nej, sa han